Är AI inte smartare än en katt? Ja, när OpenAIs förluster just nu uppgår till $40 miljoner om dagen säger samtidigt en av världens ledande AI-forskare att den underliggande tekniken är en återvändsgränd. Ja, om han har rätt är detta inte bara en bubbla, det är en hallucination. En AI-hallucination kanske. Och dessutom börjar den bli rätt skuldsatt. Du lyssnar på Världsekonomin. Är du smartare än en katt, Claes Molén? Ja. Ja. Snabbt svar. Ja. I alla fall med tror jag, alla definitioner av smarthet som vi brukar använda. Som vi brukar använda, ja. Inte bara du och jag, utan världen i stort. Det här var en sak som du och jag diskuterade lite i helgen, för det var en stor artikel i Wall Street Journal som, om man ska sammanfatta budskapet lite, var att här har vi en kille som har haft rätt om AI i 40 år, den här AI-forskaren Jan LeCun. Nu dömer han ut nuvarande AI-teknik som en återvändsgränd och han håller kanske på att lämna Meta i protest. Det var ungefär andemeningen av den här artikeln i Wall Street Journal. Ja, lite så. Lite så, det var det stod. Ja, det var det stod, men jag är inte säker på att det är sant. Jag tycker att om man lyssnar lite mer på vad han säger så är det lite mer nyanserat. Och då får man ju liksom plocka så här, när vi säger den här underliggande tekniken, vad är det vi menar? Då är det ju de här large language models. Precis, de stora språkmodellerna som ju definitivt ligger till grund för det genombrott som skedde med ChatGPT när det kom ut då november 2022. Men när han kallar det återvändsgränd, då tolkar jag det som att det kommer inte bli det stora genombrottet som leder till superintelligens. Nej. Det må vara hänt. Det tror jag för sig, det finns många som tänker att det där kanske inte vi kommer nå ändå. Fast det är ganska många som tycker det. Typ Sam Altman apropå OpenAI. Elon Musk sa att det kan komma redan 2026 ska vi få superintelligens. Ser vi fram emot. Absolut. Och även då en av Google-grundarna, Sergey Brin, han pratade ju om också att det här är större än internet för att vi vet liksom inte riktigt hur långt vi kan komma. Vi kommer att testa universums gränser genom den här tekniken. Så det finns ju absolut de superoptimisterna. Har universum gränser? Det är det som det kommer vi få svar på eventuellt. Det kommer vi få svar på 2026. Men bara för att liksom göra det här lite begripligt, i alla fall så som jag tänker på det är att vi har ju tekniksprång och vi har ju hyperhistoriskt. Men det är ju ganska... Det är klart att superintelligens är superspännande och jättesvårhanterligt säkert och massor med problem som vi kanske också har diskuterat tidigare. Alltså vad ska alla jobba med om vi har superintelligens och så. Det är ganska många grejer man kan lösa på vägen som inte kräver superintelligens. Och det är ju trots allt så att det vi använder LLM till idag, den här tekniken är ju spännande på det sättet att om vi jämför med, ska vi ta fusion, alltså som ju också är ett spännande område som tror jag inte vi har pratat om allt i podden. Förklara vad fusion är. Ja, men det är ju istället för fission som är dagens kärnkraft så man gör fusion, så istället för att klyva atomer så ja, vad gör man Claes? Ja, de liksom... det motsatta. Fast du får liksom en stor reaktion. Och den ger inget avfall. Nej, och det är... Det här har man ju pratat om i decennier. Det här är ju, absolut. Man har pratat om AI ungefär lika länge. Ja, och du menar att det blev ett genombrott inom AI? Men så här, jag har en poäng. Tack. Så att fusion är ju någonting så att det finns ju de som är supersmarta som säger att det kommer aldrig funka, det kommer aldrig bli ekonomiskt försvarbart. Det kommer funka, men det kommer inte gå att skala upp så att det är ekonomiskt försvarbart. Så finns det de som säger såklart det motsatta då. Det här kommer verkligen, vi kommer få lösning på det här och vi kommer skapa överflöd av energi. Vilket ju inte är minst viktigt för AI då kan man säga. För oss vanliga dödliga så är det väldigt svårt att ha en uppfattning om det. LLM, jag ska inte säga att alla använder det varje dag, men det är väldigt många idag som använder LLM varje dag. Inte minst inom tjänstemannayrken. Det vill säga, det är en teknik som redan fungerar. Kommer den ge superintelligens? Det är väl kanske lika svårt som att svara på frågan om vi kommer få fusion. Men att den fungerar den perfekt? Nej.
Men det är ju definitivt någonting som ökar produktiviteten. För folk använder det i början och använder folk för att det var lite roligt. Man kunde testa och liksom skriva dikter med ChatGPT och så vidare. Men folk använder det i sina yrken. Och det skulle man inte göra. Det gör man inte primärt för att man tycker det är kul eller festligt. Utan man gör det för att man märker att det fungerar. Nej, men att folk använder det behöver för det första inte betyda att produktiviteten inom detta tjänstemannayrke därmed ökar. Nödvändigtvis. Jo, det tror jag faktiskt. Tror du det? Jag tror inte folk... Alltså, det finns många tekniker som har varit... alltså mindre tekniker som liksom man tänker att det är så man ska göra nu. Skulle jag gärna komma på ett bra exempel, jag har inte det. Men som har varit lite mer flugor, så släpper man det för det funkar inte riktigt. Det var inte riktigt effektivt. Men det finns också teknik som implementeras av ekonomiska skäl. Ofta av chefer. Absolut. Som inte alls leder till ökad produktivitet. Och det här ett känt exempel som ekonomer har kritiserat är ju de här snabbköpet, den här utcheckningsmekanismen, de ska checka ut sina egna varor. Ja. Där man ifrågasätter om detta leder till ökad produktivitet. Precis, men det är kanske egentligen ett bra exempel för att det där är ju typiskt i alla fall i Sverige valfritt. Och det är ju helt enkelt konsumenten som bestämmer om det är mer produktivt eller önskvärt eller inte. Det finns säkert exempel på där det inte är valfritt. Men AI, så som det implementeras tror jag på de flesta ställen, är ju inte top-down. Alltså det är inte så att chefen säger nu ska ni använda det här, utan det är så att folk gör det av egen vilja. Och det kanske man gör ett tag för att man tycker det är kul och spännande och möjligtvis att man vill lära sig något nytt. Man gör det inte särskilt länge om det inte ökar produktiviteten. Så jag tror redan där kan man säga att det fungerar utan att fungera perfekt. Alla är väl medvetna om de risker AI innebär, alltså inte risker med superintelligens utan risker med att det kan hallucinera, att det kan vara fel och så vidare. Men att det är ett hjälpmedel som är användbart, det kan vi redan nu säga. Men distinktionen här som jag vill titta på är den här mellan bubbla. Ja, exakt. Bubbla och hallucination. Bubbla är många eniga om att det kommer bli en korrigering, någon slags konsensusuppfattning, det kommer bli mer likt dotcom-krisen runt millennieskiftet än liksom den stora finanskrisen 2008. Alltså man kan inte säga att det finns en enhet, alltså, vi kan inte tro att det är en bubbla och samtidigt säga att det är bred konsensus kring att det... Hur den kommer implodera? Det tycker jag finns inte alltså, bred konsensus, men någon sorts konsensus om att det kommer inte vara slutet på allt vi känner på samma sätt som 2008 var. Nej, men man kan ju säga att jag skulle nog säga så här. Det som var bubbla, det var ju egentligen inga bolag som överlevde dotcom-kraschen. Jo, överlevde men inte kunde behålla sin värdering för att det var liksom felaktiga grundantaganden kring hur snabbt den här tekniken kunde implementeras. Alltså man kunde skala upp liksom näthandel och sådär. Här är det kan ju vara, så kan det vara den här gången också, men det kan också vara så att det är svårt att pricka vinnare. Det vill säga att tekniken kommer vara så här revolutionerande. Men alla kommer inte vara vinnare i det, utan vissa kommer slås ut helt och hållet. Men vissa bolag kommer vara korrekt värderade. Så du tror på mindre än dotcom-krisen? Korrigeringen? Ja, men det skulle om jag avtvingas ett svar. Och det gör du varje vecka här. Tror jag att det kommer jag tror absolut på mindre än telekom, eller inte telekom, för det är två olika kriser. Dotcom, det var ju en IT-bubbla. Telekom var ju en bubbla delvis orkestrerad ju av myndigheter kan man ju säga. Men innan du förvirrar alla lyssnare för mycket här, Claes. För varför jag tror att Wall Street Journal drar på det här är att dels det finns ett medienarrativ, det finns sådana, vi brukar följa dem, som du är väl bekant med, som är just nu att det här är en bubbla. Peter Thiel, känd amerikansk investerare, har sålt Nvidia, visade sig. Michael Burry, känd från filmen The Big Short och boken, blankar företag i den här branschen. Pratas mer och mer om hur stora de här investeringarna är. Det pratas om hur en ökad del av dem bygger på skuldsättning. Det ska vi prata om lite längre fram i det här avsnittet tycker jag, för det är viktigt. Och i det här medienarrativet, det är klart att när Wall Street Journal då publicerar någonting på, som jag antar är rykten om att den här AI-forskaren Jan LeCun, som är väldigt respekterad och har
verkat inom det här fältet under många decennier är på väg att lämna. Meta har fått någon sorts chef som är 28-åriga Alexander Wang som då du skrattar ut honom här. Jag skrattar inte ut honom. Han är liksom, ung. Han är inte för ung, men jag berättar om medienarrativet i den här texten, vad den säger om vad vi befinner oss i den här cykeln. Men det är också det är väldigt tydligt att vilken historia de försöker berätta. Såklart, men också att det finns en konflikt här som är att göra det ena. Alltså, Zuckerberg vill ju göra något kommersiellt. Han vill ju tjäna pengar nu. Ja, precis. Och då tar man in 28-åringen. Vill då skapa superintelligens. Ja. Det är två olika mål. Ja, två olika mål. Så att han dömer ut LLM i termer av hans mål att skapa superintelligens. Ja. Vilket inte är Zuckerbergs mål, inte hans primära mål i alla fall. Nej. Så att jag tror att det behöver, liksom, båda kan i någon mån ha rätt. Ja. Men sen finns det ju en risk att även en liksom lägre ambitionsnivå med LLM, alltså med den teknik som används nu framför allt, att den inte heller nås. För att det är klart att det här har vi pratat om i flera avsnitt. Det har ju blivit någon typ av, när ChatGPT 5 kom så var det lite underwhelming helt enkelt. Det var ju inte något, tidigare har alla modeller varit så här wow. Och nu var det liksom, kändes ungefär som förra. Ja, Claes är lite besviken varje gång. Nej, inte varje gång. För den här gången var det tror jag, tydligt för alla användare, även de som inte är så avancerade, att det kändes inte som det var så mycket nytt. Och det är väl liksom just det man riskerar att man är vid kulmen. Det betyder inte att kulmen, att det inte finns mycket att skörda ur den, för det är fortfarande ett verktyg som är väldigt användbart. Ja. Men inte kanske den här Nej, och då är ju frågan, förhoppningen om... Men det är ju ändå relevant med tanke på hur mycket pengar som går in i det här just nu. Om det här är en teknik som kommer vara bra för lite tjänstemannayrken och kanske leder till lite produktivitet. Det motiverar ju inte de här enorma AI-investeringarna då. Ja, den är ju supersvår att svara på, för att det kan det ju göra. Och det beror på hur snabbt de investeringarna ska betala av sig och vem som kommer skörda frukterna och hur man tar betalt och så vidare. Det är rätt tydligt, apropå det du sa om OpenAIs förluster och så vidare. Det är klart att idag tjänas det ju inte pengar på det här på ett sätt som måste tjänas pengar på så småningom. Och det kan ske antingen genom att man höjer priset på de här tjänsterna. Och då är frågan om hur produktiv blir man? Det blir ju liksom om man skulle få ett verkligt pris. Kommer folk betala vad det nu är? Ja, och det är inte, jag tycker att det är en parallell här kan man ju dra till, som i alla nya branscher, när Uber kom så var det ju väldigt billigt ett tag att använda Uber. Alltså i princip kan man säga att Uber betalade ut pengar till konsumenterna. Och det, i takt med tiden går så behöver även Uber tjäna pengar, det gör de ju nu. De hade inte den här typen av kostnader. Det här är ju... fast de hade ju kostnader. De hade högre kostnader, men inte på den här nivån. Nej, men alltså det är inte... det är typiskt i det här läget när det är egentligen så som Uber också har resonerat, antar jag, att man tänker liksom winner takes all eller most i alla fall, och då är man villig att satsa väldigt mycket pengar för att få den positionen i marknaden. Men när man väl är där eller man inser att okej, nu rev upp den här marknaden, då måste man ju börja ta betalt, och då får vi se hur betalningsviljan är, och den kommer ju bero på hur produktivt det här är. Och då får vi reda på det. Då får vi reda på det, precis. Ja. Men innan man är där, och sen har vi ju ett annat parallellt tema i det här, det är ju att kineserna utvecklar ju vad det verkar som modeller som är nästan lika bra som de amerikanska till en mycket lägre kostnad. Vad vi tror oss veta. Och då är det klart, det kan man säga att men det är jättebra med LLM, men det behöver inte vara så dyrt. Och Jan de Kunds kritik av de här LLM-erna som är så som den AI som vi pratar om, när vi pratar om den här typen av investeringar just nu, bygger på. Det är ungefär som att du har två studenter och så har du en som lär sig allting utantill och kommer ihåg allting, men som inte klarar av att själv bygga koncept och liksom mentala modeller som den här studenten kan liksom inte självständigt applicera det på andra områden, utan han eller hon bara sitter där som en LLM då, eller som dagens LLM, och lär sig saker och ting utantill. Och så har du en annan student som kanske inte kan lära sig saker och ting utantill lika snabbt och lika effektivt, men som däremot klarar av att
att skapa mentala modeller, förstå saker och ting nerifrån och upp och faktiskt fundera på vad som är sant och inte bara då vad som är sannolikt, vilket den första studenten är intresserad av. Vem anställer du? Jo, men absolut, så det beror på vad yrket är. Ja. Och så kan man inte tänka sig att det här är... Alltså vi har haft automatisering inom tjänstemannayrken en lång tid, men i princip så kan man tänka sig att det här är liksom löpande band då, så att löpande bandjobben har ju försvunnit, inte över hela världen, men i princip då genom att maskinen gör det bättre. Och visst, du kanske inte kan skapa kreativitet, vilket då vissa fortfarande hävdar att man gör. Inte kreativitet i bemärkelsen att det är liksom något helt nytt. Men de flesta tjänstemannayrken är ju inte, där ställer man inte kravet på att du ska komma på något helt nytt, utan du ska göra egentligen, du har en ganska tydlig lista på vad du ska genomföra, gör det. Och det, om man lyckas med det utan hallucinationer, för de ställer ju till det, då har man ju fortfarande tagit bort, skulle jag säga, den absoluta merparten av tjänstemannayrken. Okej, så det är liksom, vad du säger de flesta det är en återvändsgränd om man tror att man ska komma till månen, men man kommer ändå en bit. Du kommer inte skapa en Einstein av det här, men de flesta är ju inte Einstein ändå. Så att det är frågan är ju, alltså, kritiken kan ju vara berättigad, men frågan är liksom behöver det slå genomsnittsintelligensen eller måste du upp i den absolut högsta percentilen? Och de flesta företag nöjer sig med att det slår genomsnittsintelligensen, för det är liksom det man har i sin arbetsstyrka. Okej. Men det här sa man ju redan i början när de här kom, att det här var det bästa som har hänt världens medelmåttor. Jag tror till och med vi gjorde ett avsnitt om det. Ja, precis. För att då menar man att då kommer man upp en bra bit i... Ja, du har någonting som är, om man är ganska dålig på något, till exempel programmering. Och den tycker jag fortfarande är fullt giltig. Ja. Men du kommer ju fortfarande inte liksom vara den som utvecklar helt... Nej, men jag är ganska dålig på programmering. Och då kan jag ta mig upp i alla fall en liten nivå tack vare den här typen av AI. Precis. Men du kommer inte bli nästa Elon Musk genom AI. Nej. Men det kanske är okej, eller? Det är helt okej. Det är just på det området. Så jag menar bara att jag tror att det... Men då måste man ju ställa så här, det här är en medelmåttig teknik, ungefär på en lägre intelligensnivå än våra husdjur. Är det värt de här science fiction stora investeringarna? Ja eller nej? Ja, om det lyckas med det som om man säger så här, att det som vi nu ser den kan göra, och så får man bukt med bristerna, då tror jag absolut det är värt det. Men det bygger ju på att frågan är liksom, är the bugs eller är det features liksom? Alltså är hallucinationen, är den nödvändig för att det här ska fungera? Ja. Då så är det ju ett inneboende problem. Det betyder inte att tekniken är värdelös. Den är fortfarande användbar eftersom folk använder den och upplever den som produktiv, hävdar jag. Jag själv upplever den som produktiv. Framförallt när det gäller programmering. För jag är också en medelmåttig programmerare som du. Det är bättre än vad jag är. Skulderna. Låt oss prata om skulderna. Obligationsmarknadsrisk har man ju inte tills rätt nyligen pratat om i ett sammanhang där man nämner den här AI-bubblan. Men det gör man helt plötsligt. Lite grann i alla fall. Kanske. Ja, om man är journalist och rubriksättare. Om man är journalist och rubriksättare. Men en del av de här bolagen har vad heter det? Emitterat obligationer. 5 företag, Amazon, Alphabet, Meta, Platforms, Microsoft Corp och Oracle Corp. Tillsammans då 93 miljarder på det här sättet har man fått fram i år, och det är mer finansiering på den här vägen än de senaste 3 åren tillsammans. Och nu kommer du säga att det är en liten summa. Det är en liten summa. Somna om. Ja, men somna om, Katrin. Eller till att börja med så är det inte det här AI-bolag. Alltså de har ju massor med grejer. Det är bara, för de flesta så sprutar det in pengar. Sen vill man ha en marknadsfinansiering ändå. Så att när jag reagerar på kombinationen obligationer som ju ska vara någonting tråkigt med garanterad säker intäkt från, kombinationen av detta instrument med en bransch som är på alla sätt osäker, som kan ge jättevinster så småningom men absolut inte gör det nu. Det är fel av mig att reagera på det och tycka att någonting är konstigt här. Ja, för att om det skulle vara ett bolag som
som är liksom AI-startup och som säger att men vi vill ta in pengar från obligationsmarknaden, vi vill låna pengar. För en obligation fungerar ju så, det tror jag våra tittare kan vid det här laget, men att man lånar ut pengar och så får man ränta på de pengarna i form av kuponger och så får man tillbaka det nominella värdet till slut. Och köper man obligationen så vill man ha sina kuponger och man vill framförallt ha tillbaka pengarna. Det är liksom det man vill. Man kan ju spekulera kring prisrörelser under tiden, men i princip det är ju det man vill. I grund och botten spekulerar man på risken för konkurs. Ja, risken för konkurs. Och då vill man ju inte ha ett bolag som har hög risk för konkurs. Och man kan säga att ett nystartat AI-bolag har hög risk för konkurs. Utan det sättet de kan finansiera sig på, det är att ge ut aktier och ta in kapital. Och den som köper aktierna har ju inte då bara en hög risk för konkurs utan också en viss möjlighet för en väldigt kraftig kursökning. Så det är den här liksom risk-reward. Att du vill ju liksom, för att ta risken så vill du också få möjlighet till rewarden. Och att köpa en obligation i ett sådant bolag, då får du liksom en så hög ränta för att du liksom, det här är jättehög risk att du går konkurs. Och du kan också bli världsledande. Men risken för konkurs vill jag ha betalt för. Då kommer du ta en ränta som inte det bolaget kan betala. Så att typiskt så ger man ju ut aktier då när man är den fasen. Alltså inte nödvändigtvis publika aktier, men liksom delar ut. Och de bolag som du nämnde nu är ju inte i den fasen, utan det är ju stora kassakor. Okej, så det är en total slump att Big Tech helt plötsligt rusar till obligationsmarknaden och vill ha pengar därifrån samtidigt som de investerar jättemycket i AI? Det behöver inte vara. Men jag skulle säga risken att de inte, alltså för obligationsköparna så är ju inte nödvändigtvis att om AI är en bubbla så kommer de här obligationerna bli värdelösa. Men rusar de till obligationsmarknaden för att de behöver pengar för sina AI-satsningar? Då hänger det ju ändå ihop. Ja, absolut. Så att det kan ju vara så att det är... Så jag ska inte somna om. Nej, du kan titta på dem där varje dag. Hålla dig vaken. Ja, nu byter vi ämne, Claes. Det har kommit ny forskning om Brexit, de ekonomiska effekterna av Brexit. The Economic Impact of Brexit. Det här är ett working paper från National Bureau of Economic Research. Tunga forskare Nicholas Bloom, Philip Bunn, Paul Missen, Paul Smietanka och Gregory Thwaites har varit involverade här. Och gissa vad de har kommit fram till. Det var dåligt. Nej, egentligen. De har kommit fram till det var inte dåligt, det var värre. Ja. Det var jättedåligt. Det var jättedåligt. Nej, men vi som stod där, jag rapporterade ju så pass mycket om Brexit att det gick så långt att sen jag åkte till Stockholm så kom det fram en person på gatan och tilltalade mig som Mrs. Brexit. Och det har varit ett väldigt traumatiskt ögonblick i mitt yrkesliv. Jag känner att jag blev så hårt associerad. Det låter som att det var du som var orsaken. Nej, men att jag var så hårt associerad tror jag till det här. Så då kände jag att jag behövde en paus från det här ämnet. Men man stod ju där och för det första när folkomröstningsresultatet kom förväntade sig en väldigt stor finansmarknadsreaktion. Det blev ju en reaktion men en som skulle vara betydligt större och sen förväntade man sig en ekonomisk nedgång som var mycket mer omedelbar och djupare och så blev det inte och det här användes i brittisk debatt med rätta antar jag. Vem skulle inte använt det om man var för Brexit? Som att ni framförde massa skräckpropaganda om att man demokratiskt liksom nästan inte fick fatta den här typen av beslut för att det var ju ändå ett demokratiskt beslut i en folkomröstning. För att det skulle bli så stora ekonomiska skadeverkningar. Men så visade det sig inte vara. Men nu har man tittat på det här och det visar sig att problemet är frågan var egentligen felställd. Frågan var inte blir det en jättedjup recession nu eller inte utan man skulle tittat på den längre pyspunkan. Nu kan man se Brexit har minskat brittisk tillväxt 6-8%. Investeringarna ner 12-18%, 3-4% lägre sysselsättning och 3-4% svagare produktivitet. Så det är ganska rejäla effekter. Och vi ser ju delvis de effekterna. Alltså det är som tror jag lyssnarna, tittarna förstår. Det där går ju inte före i något bevis som alla är nöjda med eftersom det är liksom inte naturvetenskap det här vi håller på med. Nej. Men det förefaller rätt rimligt att det är den typen av
i alla fall riktningen är rätt och vi ser ju liksom det är svårt med brittiska statsfinanser som ju delvis i alla fall hänger ihop med det här också. Brittiska räntor är relativt höga, inflationen hög och sådär. Så det är många symptom som pekar i samma riktning och sen är det alltid frågan, vad hade hänt annars då? Liksom det kontrafaktiska har vi ju inte. Men det är ju en påminnelse om när vi pratar, vilket vi gör mycket om Trump och hans politik, att det är liksom inte nödvändigtvis här och nu vi ska se effekterna, men det är ju det som finansiella marknader och för den delen också både journalister och andra allmänheten vill se. Okej, det händer ju inget. Men det är liksom lite grann som andra grejer som tar tid att skada ekonomi eller människor för den delen. Dåligt beteende behöver inte nödvändigtvis det är det som långsamt bryter ner dig som är de stora problemen i livet. Ja, men absolut. Om man försöker ha en hälsosam livsstil så är det inte för att man ska dö imorgon annars, utan man tänker att det kommer ta tid innan det får effekt. Och det är ju samma sak här. Så att det finns ju mycket som talar för att det var dåligt. Ja, Sen var det ju, sen vet man inte om man tycker att fördelarna då, som är kanske mer känslomässiga, överväger. Ja, precis. Allt är ju inte ekonomi. Nej, allt är inte ekonomi och liksom, tycker man att det är väldigt viktigt med ett suveränt brittiskt parlament, det var en väldigt viktig argumentation för dem, då kanske det är värt att man tar en smäll på 6-8% av tillväxten. Och det borde jag verkligen inte skrattat där, för det är den typen av beslut man får fatta i en demokrati, och man kan tycka att saker och ting är värda en kostnad helt enkelt. Ja, så att Rule Britannia. På detta tema, slutsatsen i alla fall i den här forskningen om Brexit då, det blev inte dåligt, det blev värre. Veckans lista, Claes. 3 andra exempel på när det inte blev dåligt, det blev värre. Plats nummer 3. Mark Zuckerbergs metaverse-satsning. Kommer du ihåg den? Ja. Meta trodde att VR, alltså virtual reality, skulle bli nästa stora plattform. Man visste att det skulle kosta, alltså att det skulle bli lite dåligt för företaget ett tag, men inte hur mycket, och man trodde helt enkelt att så småningom, känner du igen det här, så får man tillbaka de här pengarna. Men mellan 2021 och 2025 gjorde Reality Labs $10-tals miljarder i förluster. Användartillväxten blev mycket lägre än man hade väntat och investerare tappade tålamodet. Det blev inte bara dyrt, det blev mycket värre. Och till råga på allt så finns ju de här, som nu ser, i alla fall just nu ser ganska pinsamma ut, alla de här bilderna på Mark Zuckerberg med de här headseten på sig. Bör det här vara med på listan? Man skulle kunna argumentera som du gjorde med AI att så småningom kommer det här bli jättestort. Nej, men den är svår tycker jag. Vill vi vara ännu mer involverade i skärmar och sådär, stänga ut? Den är svår med VR tycker jag, för att det är delvis jättehäftigt. Ja. Men jag tror att om någonting så kan, jag hoppas i alla fall, vi ser en pendel som svänger mot att man vill vara mer i världen än framför skärm. Och det där är ju att man tvärtom då helt inne i skärmen. Så att, precis, alla som har sett Matrix vet att verkligheten är viktig. Ja, men jag tror att den satsningen måste andra betraktas som ett misslyckande. Absolut. Alltså, det kommer inte pay off. Nej, precis. Det blev inte dåligt, det blev värre. Veckans lista, andra exempel på detta. Plats nummer 2. Tysklands energiomställning. Mot rysk gas? Ja, mot... Aha, jag visste att du skulle gilla den här för mycket. Tysklands energiomställning, det blir nog lite dyrare i början. Tyskland började sin energiomställning, runt 2010. Målet att stänga kärnkraften och bygga ut förnybart. Man visste att det skulle bli kostsamt och komplicerat. Men ingen räknade med vad som hände då efter den ryska invasionen av Ukraina, när rysk gas så att säga var tvungen att försvinna ur systemet. Plötsligt stod hela industrin inför mycket högre energipriser. Staten fick gå in på olika sätt, klimatmål skjutas på framtiden och samtidigt fortsatte förnybart att öka, det måste man ge dem, men inte snabbt nog för att bära upp hela det här systemet. Så det här var någonting som inte bara blev krångligt och dyrt under en övergångsperiod utan energikris. Ja. Det blev inte dåligt, det blev värre. Absolut. Ja. Och det är väl inte sällan, det blir så när man fattar ganska stora känslomässigt drivna beslut. För det var efter Fukushima som man bestämde sig för att
Det är lite likt Brexit, det kommer jag på att tänka på nu. Att så här, Brexit var ju också någonting som gick tillbaka många decennier i brittisk politisk debatt som hade liksom legat där, eller inte bara legat där, men varit en ganska stor del av hur man tänkte kring de här frågorna i Storbritannien. Och likadant med kärnkraftskritiken i Tyskland hade ju djupa rötter och en lång historia och en grund i allt från någon slags kritik av storskalighet på grund av erfarenheterna från nazitiden och idéer om att det skulle se ut, att ett energisystem måste se ut annorlunda. Så det fanns liksom en grogrund där på samma sätt som det fanns en grogrund för Brexit i Storbritannien som går tillbaka minst till erfarenheten av andra världskriget där man uppfattade sig då ha stått själva utan Europa mot fascismen och därmed inte uppleva sig behöva Europa på samma sätt. Och de här känslorna i dessa bägge stater leder till vad du då lite hånfullt kallar för snabba känslomässiga beslut. Ja, men och i Tysklands fall så handlar det inte bara om att man importerade rysk gas då och satt i den meningen i Putins knä, utan det faktum att energipriser har stigit så pass mycket har ju gjort att tysk industri har ju utarmats. Alltså det är ju inte det som kanske primärt har påverkat bilindustrin, men vi har ju liksom andra industrier som ju faktiskt har i viss utsträckning lämnat Tyskland. Så att det får konsekvenser. Hörde Magdalena Andersson, svenska oppositionsledaren, säga någonting om att det är svårt att vara ett industriland om man inte har el angående Tyskland. Ja, verkligen. Claes Molén håller med Magdalena Andersson. Det är rubriken på veckans avsnitt. Stoppa pressarna. Vill du veta vad plats nummer 1? Det kan vi väl ta också. Ja, på veckans lista med anledning av Brexit. Det blev inte dåligt, det blev värre. Plats nummer 1. Det schweiziska valutataket. Lite volatilitet blir till valutadrama. Du vet vad jag syftar på, Claes. 2015 släppte Schweiz plötsligt sitt valutatak mot euron. Ett tak som man valutagolv skulle jag kalla det. Men okay. Ja, nu kommer du krångla till allt med. Jag kan ju ingenting om, eller jag kan för lite om, jag begriper inte, som alla lyssnare av den här podden vet, så jag har svårt att begripa valutamarknaderna. Förklara varför jag borde skrivit golv istället. Ja, men de hade ett golv i euro mot schweizerfrancen som det fick inte gå under 1,20 och den är då kvoterad då som schweizerfranc per euro. Och då gick den, då sa de att den går inte under där. Det var liksom egentligen som en fast valuta fast det bara åt andra hållet. Och den här då är åt omvänt håll. Typiskt kan man tänka sig att man försvarar sin växelkurs för att man vill inte ha den svagare som Sverige. Nej, precis, men man ville ha den svagare. Man ville inte att den skulle bli för stark. Ja. Så man försvagade den inte, men man såg till att den inte gick under den här 1,20-nivån. Och sen till slut så insåg man att, alltså för det som hände då var ju hela tiden att man var tvungen att köpa annan valuta. Och vid något tillfälle så kände man att det här går inte längre. Och då fick man släppa den. Och det verkar också ha varit, vad kallade du det för, ett hastigt och känslomässigt beslut faktiskt. Ja... Man chockade lite för vad som hände. Ja, att det var ju totalchock. Det var totalchock. Absolut. Man förväntade sig inte detta. Det var 2015. På några minuter så steg den här schweizerfrancen 30%. Valutamarknaderna fick panik och marknaden frös. Mäklarhus gick i konkurs samma dag, va? Eller hur? Banker tog stora förluster. Det var inte roligt för exportindustrin. Det blev inte bara stökigt, det blev en av de största valutachockerna de senaste decennierna. Ja, och det man kan säga då, för att försöka vara lite stringent här, alltså det är ju svårt med peggade växelkurser. Ja. Det var ju uppenbart att marknaden hade en annan syn på det, på jämviktskursen. Man ska prata på det området. Nej, men alltså det är svårt att hålla, alltså det är lättare egentligen att försvara sin valuta i den riktningen, men det är fortfarande så att man har ju förstört marknadsmekanismer. Och till slut så brukar marknaden få rätt. Och det var ju det som hände den här gången. Så att, vad borde de gjort istället då? Nej, men alltså det är väl bara, alltså det är svårt. Ja. Man kan ju säga att Schweiz är ju ett väldigt speciellt land, för att det som är överraskande när man lär sig om Schweiz är att de har ju fortfarande en stor exportsektor. Hur kan de ha det med en valuta som är så stark? När alla vet hur dyrt det är i Schweiz. Ja. Och det är bara att man måste se till att den exportsektor man har pricing power. Man kan ju liksom inte och det har de gällande klockor och choklad, det är vad du försöker säga? Ja, och läkemedel och annat. Liksom. Så att och vad som är hönan och ägget där, det är kanske svårt att säga, men man tvingar ju fram den typen av industrier.
Ja. Så det är en väldig kontrast till Sverige som har ungefär lika stor exportsektor, men där vi har haft en valuta som ju typiskt har trendat svagare istället för trendat starkare. Men det är ett specialavsnitt. Ja, så vad gjorde man fel då 2015? För det är ett klassiskt exempel på när det blev inte bara dåligt, Nej, men det blev jag tror värre. att man upplevde att man inte hade något val. Nej. Så att det går liksom inte att säga nu ska vi låta den försvagas så här. Alltså för så länge det hade varit svårt att säga så här, vi sätter golvet till 1,15 istället. För att om man väl börjat på den linjen så tror jag att det har brakat loss. Men man var kanske inte beredd på en riktigt... Alltså det som händer där, det blir ju väldigt stora effekter för att om du litar på centralbanken 1,20 håller, då kommer det skapa massor med strategier som bygger på det. Ja, men här ligger den. Det kan vi vara säkra på. Och så är det ännu fler som blir säkra på det. Och då får du den effekten att du har massor med... Skulle den gå under 1,20 så är du plötsligt i konkurs. Och då tvingas du, då innan du är i konkurs, så tvingas du ju köpa på den nivån som är. Och då kan det gå hur mycket som helst. Och det gjorde det också. Det gick ju... Alltså det var ju nere på... en 0,82, 0,85 någonstans här. Innan det sen vände. Och nu är det ju starkare igen. Så det är inte riktigt på den starkaste nivån under den resan. Men det är ju starkaste sen det debaclet. Så den har förstärkts. Ja, komplicerat det där. Tak som är golv och golv som är tak. Kan vi sammanfatta så? Det är perfekt. Perfekt sammanfattning. Men oavsett om vi pratar om ett golv eller ett tak, och jag vet faktiskt inte vad vi pratar om. Upp och ner. Upp och ner är det i alla fall. Det blev inte dåligt, det blev värre. Det här avsnittet blev inte dåligt, men det är däremot slut, Claes. Och världsekonomin är tillbaka igen om en vecka. Vill ni lyssna på en annan podd om ekonomi innan dess, så på fredagar kommer vår systerpodd Börssurr ut med Henrik Mittelman och Gabriel Mellqvist. Den handlar mer om aktier än vad den här podden gör, men är förstås utmärkt på alla sätt. Och vi ses igen nästa vecka. Från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.